Erik, första matchen med Frölunda är spelad. En lite annorlunda match. Ni vinner med 9-1. Vad är din känsla just nu? Nej, men det är alltid skönt att vinna en match. Jag tycker vi ändå gör en bra match. Det var kul att göra lite mål också. Ja, du har ju inte hunnit träna jättemycket med Frölunda. Hur är det att gå ut och spela match så snabbt? Nej, jag hade en träning igår där, men det är alltid skönt att bara komma ut och spela också. Ibland är det bästa tycker jag, att man bara kommer ut och så känner på grejerna lite. Det har varit en lång dag för er. Ni började resa vid 7 i morse i Göteborg. Hur är det? Hur känns kroppen efter en sån dag? Nej, men det var en lång resa. Så här, men jag tyckte ändå att vi känns ganska bra ändå. Så det var ändå helt okej tycker jag. Motståndet är ju några divisioner lägre än SHL-motstånd. Vad säger ni till varandra inför en sån här lite annorlunda match? Nej, men jag tycker det vi säger är att det är viktigt att vi spelar på vårt spel och spelar 100%. Alltså, det är ett bra lag vi möter ändå, så att det var kul. Jag tycker vi svarar upp bra och gör en bra match. Hur är det att åka iväg så här direkt när man är ny i ett lag och åka på en liten resa? Jag tycker det är perfekt. Jag tycker det är gött att komma hit och så lära känna alla gubbar ordentligt, så jag tycker det är en perfekt start för mig.